Hej bloggen, hur mår ni? Idag så tänkte jag testa en ny produkt som heter Long Lasting Lip Color. Och den färg jag har köpt är Cherry Red. Och det här är typ som en, det är typ som, alltså det är som, man lägger det på sina läppar. Och sen så tar man, låter man det torka, sen tar man bort det, det blir som en mask. Sen tar man bort det och då har läpparna typ färgat av sig och blivit den färgen. Det är svårt att förklara, men ni kommer nog se det. Den heter Wow, just den här. Jag har sett att det finns många olika, men den här är den nog kändaste och den heter Wow. Så det man ska göra är som sagt, man ska lägga det på sina läppar, vänta lite tills den har torkat och sen så tar man bort. Alltså jag vet inte om man ser någonting, men det är jättesvårt att få den liksom i, alltså i läpparna, så den kommer typ överallt. Så där, nu känner jag att den börjar bli lite ganska torr, och i början av videon så såg man typ det som mitt ansikte. Jag märkte det nu, men jag ber om ursäkt. Nu så tänker jag, man ska liksom dra av den. Alltså det känns som att man måste ha ett tjockt lager för att det ska funka typ. Ser ni? Oj. Jag älskar färgen. Så vart resultatet, det är lite kvar här inne typ. Men det är sånt här tunt lager som inte gick att ta bort, men det går kanske snart. Men jag gillar färgen verkligen, det funkar ju. Det gjorde ju det, och det jag gillar mer än det är för att jag en sån person, jag gillar inte när läppstiftet är starkt. Jag gillar när det typ så att det ska se ut som att det är mina naturliga läppar, bara att det är lite starkare färg, förstår ni? Men inte att det ska vara... Jag gillar, det är snyggt, men oftast vill jag ha det så här så att det liksom bara liksom ser typ naturligt ut. Jag ger den faktiskt en tummen upp och den funkar, och det finns ju flera olika färger. Och jag köpte mina från AliExpress, men jag har sett att det finns på eBay och lite andra sådana här kinesiska hemsidor. Jag ger den som sagt en tummen upp, ni får jättegärna testa, eller vad det är, men ni får... Jag tycker att ni ska testa liksom, det fanns ju flera olika färger, jag vet inte om de andra färgerna funkar, men den här som var Cherry Red, den funkar, så den här får faktiskt en tummen upp av mig. Jag vet inte hur länge den, alltså hur länge den varar, men just nu gillar jag den. Så jag hoppas att ni gillar den här videon, och om ni har testat någon annan färg så ge mig tips om ni tyckte att den var bra, om ni inte tyckte att den var bra. Tills nästa gång så hoppas jag att ni har det bra, och vi hörs. Och jag hoppas att ni gillar videon.